Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Anders förråd. Idag så ska vi göra en service på den här, en Klippo Komet. Vi ska byta tändstiftet, vi ska byta luftfilter, vi ska byta olja och vi ska kolla till kniven. Så att vi kör igång. Häng med! Det första jag vill göra här är att jag vill ta bort alla kåpor. Jag vill blåsa rent här under för att hålla kylflänsar och annat rent. Den här motorn är ju luftkyld och det är viktigt att man håller motor och flänsar rena för att det ska få den bästa kylningen. Två stycken kryssskruvar här på ovansidan. Som vi ser här sitter mycket löv och annat här. Tre stycken flänsmuttrar håller hela startanordningen. Hoppas inte det blir sjösjuka nu. Det här var inte så farligt. Men här sitter en del skit här nere på under förgasare och på motor. Och även här inne. Så att jag går ut och blåser rent den här. Och sen kommer jag tillbaka. Den här gav jag lite smörjmedel runt här. För att skona fjärden lite. I det nya luftfiltret så har jag också köpt ett förfilter. Det är någonting jag varmt kan rekommendera. Sköter ni det så kan ni absolut ha luftfiltret mer än en säsong. Det här är också eftermarknadsdelar. Jag märker ingen skillnad förutom på priset. Låt oss kolla till status på kniven. Jag har tagit bort tändhatten här så att det minimerar alla risker.
låta lite. Den här kniven var bytt i våras. Den är så pass fräsch att den behöver vi faktiskt inte slipa upp. Den håller gott och väl en säsong till. Vi sätter tillbaka den. Jag tar tändstift och tänder på en gång. Då kommer de kan fånga det, men lätt ljusbrunt. Det här hade absolut kunnat gå en säsong till. Så det här tar jag och gör rent och så behåller jag det som reserv. Så byter vi ut detta. Elektronavståndet på 0,7 mm kollar jag med en mattkniv eller bladkniv. Det är alldeles perfekt. Skruva alltid för hand för att känna så att ni kommer rätt och inte snedrar några gängor. Och när ni har bytt tändstift första gången när klämringen ska tryckas ihop max en kvarts varv från det att den har satt sig. Och sätt på att tända att den inte klickar till. Passa på att smörja ledningen när den är igång. Använd helt vanlig typ 556. Då har jag varmt i motorn ungefär 10 minuter och oljan den är lättflytande. Den här har också en bottenplugg så vi skulle kunna tömma på den här precis som på en bil. Men för enkelheten skulle idag så använder jag mig av vakuumsugen. Jag har också satt upp 2 stycken klossar så att oljan rinner mot påfyllningsröret. Den här modellen ska ha 6 deciliter olja. Jag använder mig av en vanlig rak SAE 30. Jag slänger på 6 deciliter och sen när vi testkör maskinen på slutet så kommer jag efteråt att kontrollera oljan. Det kan hända ibland att man får slänga på en extra skvätt för att nå maxnivå på stickan. Vi gör en provstart för att se så att allt fungerar.
Perfekt. Den här klippan är nu servad och redo för vinterförvaring. Tänk på att om ni kör maskinen på E10 bensin så är ett tips att köra maskinen tills tanken är helt tom och att den själv dör. Fyll du på med lite alkylatbensin, kör maskinen 5-6 minuter så att ni kör igenom det genom systemet, så har ni garanterat en bra start till våren. Gillar ni det här klippet, ge mig en tummen upp. Kommentarer, tankar, skriv dem här nedan. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Det är absolut det bästa betyget som ni kan ge mig. Det gör ni genom att klicka på knappen här nere och även på klockan. Då får ni ett besked från YouTube när jag släpper nya klipp. Tack för att ni har tittat och tills nästa gång så får ni ha det riktigt gött. Hej!